Barrena, gå där lite snabbt. Ja, det var sjukt alltså. Men jag tycker vi hoppar till den andra kameran, för att den här är ju blöt och grejer nu. Sådär, då är vi... Jävlar vilken klappt. Men nu är vi vid ett nytt ställe. Alltså vi har aldrig varit här innan. Jag har ingen aning om det kommer bli bra. Men det fattas en grej. Glajer. Men nu är det så här. Vi kanske inte hittar ett skit här. Och det är några där borta som står och kollar på mig just nu. Och det är fett jävla konstigt. För att det är typ som att de aldrig sett en kamera innan. Jag har inga garantier på att vi kommer hitta någonting. Jag har inga garantier på att vi kommer se någonting. Men just nu är det skitvarmt i den här lilla våtdräkten. Och som ni ser, det är väldigt varmt. Så innan jag typ dör av värmeslag eller någonting, så tycker jag vi hoppar i och så håller vi tummarna på att vi hittar någonting. Och får den här videon 50 likes, eller 40, eller 30, eller bara en massa likes, så kommer vi göra en till. Jag lovar, för att det här är så jävla kul. Så jag hoppas ni gillar den här videon lika mycket som jag gör. Och är det någonting på linsen ungefär här, så ber jag om ursäkt, för jag såg det just nu. Men nu kör vi. Back to all the better days, when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind sometimes I run away to this time back in history. She reminds me of the summertime way back in 2003. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess. I got a crush on you, darling. Them long tan legs got me falling. And I know we just met. Yeah, yeah. But I heard that love at first sight ain't a myth. Oh no, yeah. I wanna take you out on a dance floor, girl. I wanna hear you screaming out for some more, girl. I wanna do something that they call crazy. Call you my baby, my pretty lady. I wanna be with you until we're fucking 80. Ska du jojna? Fan vad nice! Ja, som ni ser så byter vi istället. För det andra sög. Men det behöver inte ni bry er om. För nu är det Evelina som ska vara med. Nej, men det kommer bli nice. Hoppa i med dig, gumman. Jag måste få på med den här. Kall sup. Där fick jag här om dagen i duschen. Ja, jag såg en abborre. Ja. Abborre? Men jag vill inte bada med fiskarna. Nej, du ska simma med. Åh, fy fan, vilket äckligt vatten. Du kan simma med de här fiskarna. Ja, åh, så kul. Allt det här va? Kom igen älskling! Åh fy fan vilken äcklig sand det var här. Yesterday.
du? Det är jättekallt. Det är inte så. Jo. Alltså. Åh. Oh. Det är typ svart i min mun. Ja, men du får gå upp om du vill. Jag ser. Du måste vara nära. Ja, jag vågar inte. Den här videon har inte blivit ett skit som jag ville. Det är folk överallt. Och hundar som badar, folk som badar. Hundarna har inga problem med, för det kan vara nice. Men folk som badar, nej, det går inte upp. Så jag ber om ursäkt för det. Så det enda vi har hittat är nu ett hyresgästföreningskort. Där kortet. Och det är ingen anteckning, så vi kan inte lämna tillbaka det. Jag tror inte de vill ha det heller. Och sen en väldigt gammal spinner som, ja, är skit. Nej, det är det enda vi har hittat. Alltså, det är ingen som fiskar här. För de brukar oftast fiska här borta. Och där borta. Och det är där allt folk är. Så jag vet inte hur vi ska göra detta. Jag vill komma hit 8 på morgonen bara för att jag ska filma lite. Men vet ni ett ställe i Sverige, helst i Halmstad någonstans, för jag måste åka överallt, som har kristallklart vatten? Ja, det finns inte i Sverige. Nej, jag vet. Men man kan hoppas. Och sen har vi hittat de här med. En gammal Pepsi Max och en gammal cola. Så nu har jag i alla fall ställt upp lite skräp här inne i alla fall, så det är bra. Medan hon ligger här och solar och steker, så tänker jag också sola och steka lite. För att det är väldigt skönt här uppe och väldigt kallt där nere. Det här blev ingen dykvideo. Hej gumman. Hello. Och nu är vi inte vid sjön längre. Nej. Nej. Nu är vi i parken. Ja. Vi skippade det nu och vi bestämde oss för att fullända den här dagen med det här fina vädret, så tänkte vi att vi går käkar istället. Och så gick vi in på Coop, tänkte köpa en engångsgrill, hittade ingen engångsgrill, sket i engångsgrillen. Här idag har hon satt den här jävla engångsgrillen i slutet av butiken, fast utanför butiken. Bra jobbat här. Så det fick bli lite god käk istället. För du tycker inte sånt här är särskilt gott. Du, nej. Jag tycker det här är skitgott. Så det här ska vi äta in oss. Äta in oss. Ja, oh, äta in oss. Ja, nej, det kommer skitgott verkligen. Kolla här. Bearnaise. Bearnaise. Så nu ska vi njuta av solen. Och maten. Nej, och solen. Solen, maten och sällskapet. Exakt. Det blir svinbra då. I wanna watch the sunset with you daily. Keep my baby safe as we live, always chasing. Hearts racing when I'm with you, I'm just saying. I'll be back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. Vad är gott, gumman? Mm, gott. Jag kan säga, det här smakar gudomligt gott. Alltså, jag är inte mycket för kall mat. Nej, lugnt. Om det steker på så här, så kommer det vara varmt mat. Smart. Hur går det med språket? Nej, det går åt helvete. Nej, nu ska jag fortsätta äta. Fan. Vi ses sen. Mm. Nej, jag tror att... jag tror faktiskt att vi ska avsluta videon här, va? Ja, vi har inget roligt som händer. Nej, men det var då fan. Förlåt. Ta bort din hand. Men jag vill ju ha den ligga någonstans. Ja, men nu rör den ju inte mig. Gör du ju visst det. Sluta. Flytta den längre åt vänster i så fall. Och sen kan du... Vad fan gör du? Kolla, nu har jag skugga här. Alltså, du är ju konstant i vägen. Jag har inte koll på mina lemmar. Nej, du har ju inte det. Nej, men vi ska inte göra någonting med... Vi ska ligga här i x antal minuter. Och sen efter det så ska vi båda bort med handen. Laga mat inför kommande jobbvecka. Och jag har ingen aning vilken dag den här videon kommer ut, så blir jävla konstigt nu. Ja, ja. Kaos. Ja, videon blev pes helt enkelt. Men jag hoppas ni har njutit av solen idag lika mycket som vi. Ja. Ja. Nej, ni får det bäst. Peace out. I want a piece of you, you want a piece of me. Ray-Bans on, gotta block out the heat. I love your smile too, I've never felt so free.
Bring it on, girl, work that body here to me. And I know that summer only lasts 3 months. Yeah, yeah, we got the whole